dagens episteltext förklarar Paulus för församlingen i Efesos hur han föreställer sig frälsningen. Vi läser från Efesierbrevet, 2 kapitlet, verserna 1-10. Ni var döda genom era överträdelser och synder den gång ni levde i dem på denna tidens och världens vis och lät er ledas av försten över luftens rike, över den andemakt som nu är verksam i olydnadens människor. Sådana var vi alla en gång då vi följde våra mänskliga begär och handlade som kroppen och våra egna tankar ville. Och av födseln var vi vredens barn, vi som de andra. Men Gud, som är rik på barmhärtighet, har älskat oss med så stor kärlek att fast vi var döda genom våra överträdelser har han gjort oss levande tillsammans med Kristus. Av nåd är ni frälsta och uppväckt oss med honom och gett oss en plats i himlen genom Kristus Jesus. Därmed ville han för kommande tider visa den överväldigande rika nåden i sin godhet mot oss genom Kristus Jesus. Ty av nåd är ni frälsta, genom tron, inte av er själva. Guds gåva är det. Det beror inte på gärningar. Ingen ska kunna berömma sig. Vi är hans verk, skapade genom Kristus Jesus till att göra de goda gärningar som Gud från början har bestämt oss till. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står det skrivet hos evangelisten Sankt Lukas. Jesus sa, om en kvinna har 10 silvermynt och tappar bort ett av dem, tänder hon då inte en lampa och sopar hela huset och letar överallt tills hon hittar den? Och när hon har hittat det samlar hon väninnor och grannkvinnor och säger, gläd er med mig, jag har hittat myntet som jag hade förlorat. På samma sätt säger jag er, gläd sig Guds änglar över en enda syndare som omvänder sig. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.
Visst är det en ganska så vanlig händelse som Jesus använder idag för att beskriva något andligt, någonting som har med tron att göra. För vem har inte tappat bort något? Nycklar eller varför inte mobiltelefonen? Man får tänka tillbaka på vad man gjort strax innan man upptäckte det. Och så kanske efter en stunds letande så kom man på var de låg någonstans. Och man har funnit det förlorade. Man kan inte, tycker jag i alla fall, komma förbi den goda historien om han som tappade sina nycklar och gick och letade. Han letade bland annat vid ett gatuljus, fastän det inte fanns något som talade för att det var där han tappade dem. Men då kommer en person fram till honom och frågar: varför letar du här? Det var ju där borta som du tappade bort dina nycklar. Och den letande mannen tittar då upp mot den andra och svarar: det är ljusare här. En gammal historia, kanske sliten, men ni kan ändå säga någonting om det som den här dagen handlar om. Att vara förlorad men återfunnen. Något gatljus fanns det inte där man kunde leta efter det förlorade myntet i evangeliet. Men kvinnan tänder ett ljus, letar genom hela huset, sopar rent och hittar så småningom det förlorade. Från början hade hon ju 10 mynt, men hon anstränger sig ändå till allra yttersta för att det förlorade skulle hittas igen. Vem skulle inte kunna tänka att jag har ju ändå 9 mynt. Vad gör det då om jag har förlorat 1 av dem? Då hade man ganska snart gett upp letandet. Det här är egentligen en ganska genomgående tanke i Bibeln. Olika saker tappas bort, men fast man inte tappat bort allt så söker man ändå det förlorade. Det kan vara får, det kan vara människor eller i detta fall ett mynt. Vi kanske minns hur det lästes vid dop för inte så där hemskt länge sedan i kyrkan. Då kom de här orden: Gud vill att alla människor ska bli frälsta och komma till insikt om sanningen. Tanken var att ingen är utelämnad. Alla människor är med. Även den som till synes verkar vara förlorad kan bli återfunnen i Guds ögon. Padre Pio, den syditalienske mystiken som betytt så mycket för många människor, säger efter en upplevelse han hade en morgon: det finns inga förkastade och förlorade människor, utan bara själar att återerövra. Vi ser av evangeliet att det handlar mycket om en fest som ordnas. En fin stund då alla är glada. Man får god mat, något att dricka och kanske blir det också musik och dans. Något riktigt fint som alla får vara med om och som man sett fram emot. Och det finns ju alltid en orsak till att man har en fest. Men den här festen har en lite märklig orsak ändå, tycker jag. Orsaken är ju att en kvinna har hittat ett mynt hon tappat bort. Ett mynt som motsvarar ungefär en dags arbete. På det stora hela taget inte så där väldigt mycket egentligen. Och kan man verkligen bli så glad att man bjuder in alla man känner och håller en fest som säkerligen kostade mycket mer än det stackars silvermyntet? Ja, det är som sagt en ganska vardaglig händelse som Jesus använder för att beskriva något viktigt. För varje människa är viktig och stor i Guds ögon. I en psalm sjunger vi om en stund: du vet väl om att du är värdefull, att du är viktig
här och nu. Det är så lätt att nedvärdera en människa, men i Guds ögon är det aldrig så. Kanske det fanns fläckar på myntet som tappats bort, men kvinnan tänder ändå upp huset och letar efter det och finner det. I Guds ögon betyder vi mycket, precis sådana som vi är. Vi behöver inte förställa oss. Vi kan också se av liknelsen att liksom kvinnan som letade efter sitt mynt, så har Gud tid. Känns inte det konstigt att säga att Gud har tid? Det kanske mer är så att det är avsaknad av tid, det är evighet, tidlöshet som det handlar om. Det får ta den tid som behövs för varje människa som i tanke, tro eller handling kommit ifrån Gud. Vi kan också se att kvinnan inte endast vårdade de 9 kvarvarande mynten, och hon ägnade all tid hon hade åt det förlorade. För kvinnan så var mörkret eller dunklet i hennes hem viktigt, för det var där hon upptäckte att myntet var borta. Det som påven Franciscus sa i ett tal ganska nyligen: trosresan är aldrig en promenad i en park, utan ett engagemang som ibland är mödosamt. Mörkret i en människas liv kan vara viktigt, för mörkret föder ljus. Kvinnan tände en lampa, och då kunde hon också hitta det hon sökte. Ljuset besegrade mörkret, liksom vi vill tro att det goda alltid ska segra över ondskan. Men förutom att tända ljuset så behövde kvinnan göra ytterligare en sak. Hon behövde städa. Sopa hela huset tills hon hittade myntet. Men vad är det som kan hända om man städar lite ovarsamt? Jo, man städar också bort det som man inte vill ska bort. Och det kan då ibland vara svårt att finna det igen. Men på samma sätt behöver vi ibland städa vårt inre. Städa bort det som hindrar oss från att se medmänniskan och så långt vi kan se Gud. Och här ligger väl det mest komplicerade i tron. Det handlar om de öppnade ögonen för Gud. De mottagande händerna som bara tar emot och aldrig visar bort. Det var den unga flickan Lina Sandellberg som skrev i salmen: Jesus för världen givit sitt liv. Öppnade ögon, Herre mig giv. Som det var barn hon var, hade hon redan funnit var trons hemlighet ligger. Vid korset på Golgata, där alla människor finns med. Och därifrån kommer ljuset, trots det mörker som rådde här. Men ljuset segrade, och segern var vunnen. Ja, och så var det den här festen som kvinnan ställde till med. Och det säger en hel del om vad kristen tro handlar om. Troligtvis en fest som kostade mer än silvermyntet, som jag sa. Men hon ville så gärna bjuda in sina väninnor och grannkvinnor så att de fick glädjas med henne. Och det säger det till oss att Gud och Guds änglar gläder sig. Inte så mycket över att silvermyntet, utan för att det är en bild vi har fått idag. Utan över att en människa öppnat sina ögon för att Gud är en verklighet. Och Gud vill idag också visa oss på den glädjen. Amen. Låt oss så tillsammans stå upp och bekänna kyrkans tro.
Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så vill jag påminna om kollekten idag som går till ACT, A-C-T i Svenska kyrkan. Vi sjunger nästa psalm som är psalm 791. Gud, du som låter oss växa till ande, kropp och själ. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi kommer till dig och ber för vår värld. Vi söker efter det goda, men ändå går vi ofta vilse. Sök oss, finn oss och möt oss, Gud. Vi ber för alla som styr över världens utveckling. Hjälp världens ledare att vara öppna för människors behov. Låt dem se ditt ljus som visar vägen till livet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Till dig bär vi fram kyrkan med sin styrka
och svaghet. Ge oss ny riktning när vi gått vilse bland alla lockande, märkliga och farliga möjligheter som världen ger. Fyll oss med din ande när vi tappat modet och ge oss styrka när vi förlorat kraft och vilja. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för oss själva, var och en ur djupet av sitt eget liv. Hjälp oss att se att du älskar oss och mod att ta emot din kärlek. Lyft oss upp ur djupen när vi tappar tron på oss själva. Sök oss när vi inte orkar söka dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber tillsammans med den världsvida kyrkan för ACT, arbete runt om i världen. Och i Borgå-gemenskapen ber vi idag för Church of England, Diocese of St. Albans, med biskop Alan Smith, biskop Richard Atkinson och biskop Michael Beasley. Och för Svenska kyrkan, Linköpings stift, alla människor som lever och där, och biskop Martin Modéus. Vi kommer i bön för vår församling, för alla som lever och verkar här. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Birgitta Anna Ulrika Furustig, avliden i en ålder av 87 år, 9 månader och 28 dagar. Och bror Hjalmar Jonsson, avliden i en ålder av 91 år, 10 månader och en dag. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som aldrig upphör att söka efter oss när vi går bort från dig. I Jesu namn. Amen.
hjärtan för Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Kristus, vår Herre, han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom ska aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Ja, helig är du, Gud. Hela skapelsen lovar dig, du som ger liv åt allt. Genom alla tider samlar du åt dig ett folk, och lovsången till din ära ska aldrig upphöra. Kom med din ande till oss och dessa våra gåvor av bröd och vin, så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Vi firar inför dig, helige Fader, åminnelsen av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd, och väntar hans återkomst i härlighet. Gör oss till ett i kärleken, så att vi kan vara Kristi kropp i världen och uppenbara hans liv till fred och läkedom för alla människor. Din är äran och härligheten från evighet till evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver,
och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Kom, för nu är allt tillrätt. Thank you.
Låt oss tacka och bedja. Lovad är du och välsignad i evighet. Lovad är du som bjudit oss till denna fest. Lovad är du som vakar över oss och som är med när evighetens sol stiger över tidens horisont. Amen. Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Amen. Då ska vi... Låt oss tacka och lova Herren. Tag så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giver er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Låt oss gå i frid, i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.